African fishing is actually soaking his breast. Would you keep him cooler for a while as well? Vad är det för djur i bakgrunden? Vadå? Alltså, det är typ antiloper. Alltså gråa. Det är kodus. Vadå? Det är inte kodus. Nej, det är inte kodus. De är inte randiga. Hur långt då i bakgrunden? Borta vid träden där? Nej, det är de lurviga. Det är lortabaks. De ringer runt. Ja, de ringer i baken, ja. Just. Ah, ja, det är vårt vaks. Two of the ugly five. Which is the second one? What happened to the Marabou stalk? Och också när de bara kommer in i storken.